Föräldrakooperativa daghem är en allt mer högaktuell lösning för många på problemet att få daghemsplats. Men för HSB handlar det om det goda grannskapet och därmed om kvaliteten på barnomsorgen, menar HSBs vd Rolf Trodin. Men det är klart att det måste för en förälder vara angeläget att ha ett direkt inflytande över verksamheten där barnen vistas. Så jag tror på den här idén på sikt också. Jag tror att allt mer av samhället kommer att kooperativiseras. Vi kommer alltså inte att lösa så hemskt mycket utöver den offentliga sektorn, utan väldigt mycket kommer faktiskt att lösas av människor som går samman i en grupp och löser ett gemensamt problem. Vi har ju tänkt att det här som vi lanserar som det goda grannskapet, det är ju ett samlingsbegrepp för ett fungerande grannskap. Där man ska skapa tekniska och administrativa förutsättningar för att människor ska i samverkan lösa olika frågor. Vi kan ju aldrig skapa samverkan eller verksamhet eller umgänge eller något sådant. Utan vi kan, som organisation kan vi skapa förutsättningar för det. I form av lokaler, i form av olika typer av administrativt stöd och i form av den tekniska uppbyggnaden av verksamheten. Sen beror det ju på människorna själva om det blir någonting. Vi får inte glömma att bostaden är den största arbetsplatsen vi har. Om man räknar i timmar när det gäller sekundärarbete och fastighetsarbete och hemtjänst och sådant. Det är den säkra största måltidsplatsen. Man äter flera gånger så många mål hemma som på samtliga krogar och serveringar i det här landet. Och det är den största barnstugan, den största kulturplatsen överhuvudtaget. Det finns alltså massvis som händer i bostadsområdena. Och det man frågar sig är det, om det finns folk som vill lösa saker och ting genom samverkan. Genom att hjälpa varann och genom vår personal som redan finns i området, så kan det ju aldrig vara fel att vi tar upp den diskussionen. Som HSB-arkitekten Sven Wallander sa det, har familjerna inte råd att var och en hålla sig med hemhjälp som kan hjälpa husmodern med tillsynen av barnen, så bör man med kollektiv service kunna stödja hemmens arbete. Ja, det var redan 1928 som Sven Wallander uttalade sig så positivt om den barntillsyn vi idag ser som självklar. För att förstå vad ett föräldrakooperativt daghem är har vi begett oss till Ensked utanför Stockholm och daghemmet Trädskolan. Lena Wahlbäck är både förälder och styrelseledamot i den ekonomiska föreningen Trädskolan. Vi har ju ett föräldrakooperativ då med barnomsorg som uppgift. Och det är vi föräldrar som har bildat en ekonomisk förening. Vi har två avdelningar idag. Vi har 12 barn på vardera avdelningen. Den här ekonomiska föreningen har ju tillskrivit myndigheterna för att få tillstånd att ingå i barnomsorgsplan. Föräldrakooperativet är alltså en ekonomisk förening med barnomsorg som uppgift. Men målet för barnomsorgen sätts av medlemmarna själva för medlemmarnas barn. Och här ligger en stor skillnad mot den kommunala verksamheten, menar Carla Reisig med två barn på föräldrakooperativet Rinnebäck. Och jag har både bra och dåliga erfarenheter. Och det som var dåligt, det vill jag ju inte ha tillbaks. Därför valde jag ha där jag kan själv vara med och bestämma, utforma hur dagiset ska vara. I det här föräldrakooperativet har man valt att inte ha någon arbetsplikt, men du är ändå här väldigt mycket. Jag vill vara delaktig i dagis. Jag vill inte lämna mina barn i kapphallen och inte veta hur de har det hela dagen. Så jag vill vara med. Det kan man ju inte vara på annat sätt än att vara här. Föräldrars medverkan är alltså en viktig del av HSBs filosofi runt de kooperativa daghemmen. Föräldrarnas medverkan garanterar också att det alltid finns tillräckligt med vuxna, menar en förälder vi talat med. Dels finns det ju personal här. Och sen när personalen är borta, då går ju vi föräldrar in och arbetar istället. Och då vet man som förälder att det alltid finns tillräckligt mycket människor som tar hand om barnen. Och så var det inte alltid på det kommunala dagiset. Utan där kanske det var en personal en morgon och nästa var det två och de skulle vara tre. Hur kommer det sig att det är lättare att skaffa personal som stannar? Ja, det är närmare mellan föräldrar och personal på ett föräldrakooperativ. Och jag tror att det den här nära relationen gör också att det vi kan visa vår uppskattning till personalen. Lättare. Man kan ha ett annat förhållande, tycker jag, till personalen här.
känner också ett ansvar kanske att de faktiskt ska trivas. Vanligast är 2 dagars arbetsplikt där man blir en extra resurs och där man kan utnyttja det man är bäst på. Utflykter, snickerier, baka och så vidare. Vi har ju rådgivande föräldramöten. Och det är väl de egentligen, det är där det händer saker. Sen så ska ju styrelsen fastställa de målen i princip som föräldragruppen ändå anser vara riktiga. För det är först då som man kan få också en aktivitet i föräldragruppen. Om vi följer det föräldrarna tycker. Är det en aktiv förening? Är föräldrarna aktiva? Ja, det är de. Här är det käraste vi har. Ofta har man också jourtjänst genom att vara redo att hoppa in som vikarier vid sjukdom eller annan ledighet för den professionella personalen. För huvuddelen av verksamheten sköts alltså av yrkesutbildad, anställd personal. Ja, alla barn tycker det är väldigt roligt när de vet att de egna föräldrarna ska komma hit och vara med. Det är ju liksom en högtidsstund för varje barn. Även om föräldern nu gör en arbetsinsats så upplever ju det egna barnet som att de kommer för deras skull. Och det är ju liksom ja, vinsten tycker jag då. Och då blir det här också en ekonomisk fråga. Kommunerna har ansvaret för utbyggnaden av barnomsorgen. Men trots statliga bidrag är det dyrt och många kommuner böjer sig under bördan. Och man måste undra om det föräldrakooperativa daghemmet innebär en ekonomisk avlastning. Man har ju i regel bidrag till föräldrakooperativ som innebär att föräldrarna får arbeta väldigt mycket för att det hela ska gå runt. Men vi har inte velat gå in i en sån form för då tror vi inte att det kan bli ett daghem för alla föräldrar. Då blir det ett daghem för de som kan ta ledigt väldigt mycket från sitt arbete. Och vi vill att det ska vara ett daghem för alla. Och det finns liksom ingen anledning för HSB att bedriva en kvalitativt sämre barnomsorg. Skulle det bli det menar du om föräldrarna var med mera, tog mera ledigt? Jag tror att då kommer det innebära att det blir mindre personal och mer outbildad, fler outbildade vuxna i verksamheten. HSB påstår alltså inte att föräldrakooperativa daghem blir särskilt mycket billigare, bara lite bättre och lite närmare. Man är jätteglad för att man har sina barn här och att de har sina kamrater som bor här också. De kan leka med sina kompisar även efter daghemmet och på helgerna. Och de kan fortsätta det de har börjat med här. Den fysiska närheten till varandra är alltså en viktig förutsättning. Ja, det är viktigt tycker jag. Så i Kävlinge kommun utanför Lund har man jämställt verksamheten och ger föräldrakooperativet Rinnebäck samma ekonomiska villkor som den kommunala verksamheten. Föräldrarnas merarbete syns mest i en högre kvalitet på barnomsorgen, menar Rauni Lundgren, föreståndare för det föräldrakooperativa daghemmet Rinnebäck. Kommunen och Rinnebäcks kooperativa daghem, ekonomisk förening som vi heter, har tecknat ett avtal mellan kommunen. Där det står ett ekonomiskt paragraf att vi ska ha samma förutsättningar som kommunalt dagis som är byggt i samma år som vi. Ser du det som en självklarhet? Det tycker jag. Varför det? Ja, varför skulle inte vi kunna ha bidrag som alla andra kommunala? Men vad ska den då skilja er ifrån den vanliga kommunala verksamheten? Varför behöver man då föräldrakooperativ? Ni kostar lika mycket. Och dessutom får ju föräldrarna jobba i alla fall lite mer. Varför ska ni finnas då? Det är därför att vi är helt annorlunda öppna mot föräldrasamverkan. Vi ser den på hela samverkan på helt annat sätt än man gör i kommunala barnomsorgen. Det här ska vara öppna dörrar. Det här ska vara flexibilitet. Alltså är det ordet som ska slå väl hos oss bland personalen. Men hur blir det med framtiden? Idag vet vi att var femte ny daghemsplats 1990 var föräldrakooperativ. I det närmaste 10 000 barn går på sådana daghem. HSB ställer sitt kunnande, lokaler och starthjälp till förfogande. Men det är föräldrarna som skapar sitt eget daghem. Ja, vi bidrar inte ekonomiskt, men vi bidrar med den kunskap som finns inom HSB. Dels medverkar vi till att starta föreningen och det har ju HSB erfarenhet av. Man startar ofta bostadsrättsföreningar. Vi använder samma metodik för det när det gäller de här kooperativa daghemmen. Och så hjälper vi daghemmen med administration. Håller reda på vilka avtal som gäller, lönehantering och avgiftshantering.
Det är HSB:s bidrag. Och så, ett av de nyare tillskotten bland föräldrakooperativa daghem, Örnen i Timrå. Där är entusiasmen stor och erfarenheterna har redan visat sig goda. Härligt. Det är föräldrar som är aktiva som jag aldrig har varit med om förut. Att de har varit så aktiva. Du har erfarenhet, för du arbetade tidigare i Sundsvall på ett vanligt kommunalt dag. Ja. Och föräldrarna oftast där lämnar och hämtar och sen finns det inget mer. Här vill de göra en rutschbana och bygga en koja upp i taket då, för att ja, barnen ska ha det bra och roligt här. Var, när jag satt in och åt där så var det en pojke som berättade var hans mamma jobbade någonstans. Och då sa en liten flicka på 2 år, min pappa jobbar på jobbet. Så att, visst är de, tycker de är stolta över sina föräldrar. Så visar HSB återigen att det finns verklighet bakom uttrycket det goda grannskapet. Föräldrakooperativa daghem är ett exempel bland många på hur samverkan mellan grannar och boende i ett HSB-område med lite hjälp kan utföra stora ting. Föräldraengagemang som innebär en verklig kvalitetsförbättring utan att kosta mer. Och närheten till boendet ger uttrycket det goda grannskapet en verklig fysisk mening. Och jag bor precis men där borta vid dörren, där, då kan man bara kila ut i dörren och rätt över den där och till dörren.